händer också. Alldeles skiner. Så, tell me. What's that? Det här är inklusive minst krav, tror jag så. Alltså jag blir bara smartare och smartare. Ja. Och det här, FKD står för fejkad K. Facebooks kompaniet. Och det här är liksom tjejigt, så det betyder liksom Facebook-kompaniet är delat på tjejer. Plus riskkapital och startkapital, så blir det vinstklan som leder till de här siffrorna. Så det blir ganska mycket. Men kolla. Så man tjänar på att tjej i Facebooks kompaniet. Ja. Fan, det är jättesexistisk. Vi är bra på att vara sexist. Vi borde sätta ett äpple någon gång. Så som man gjorde i Amerika, så har sett ett äpple. Så inte man tagit en stor tugga på ena sidan och sett liksom den fina delen modellen. Så man bara, vad snäll på det. I did not say anything. Det kan man ju göra någon gång. Första april eller något. Let's do it. Okay, det är man ska liksom kasta ett äpple så den biter och man bara... Oh! Kolla, hon ligger på bara. Ska jag stänga in dig? Nej, fast du kommer ju ut. Snyggt. Nej. Det är bara fel. Fan, han har slutat! Hur känns det väl lite? Du, jag vet faktiskt inte. Jag bara råkade hänga med. Råkade? Du filmar allting, jag bara... Amiga till tjej. Okej. Någonting om vart barnen ska vara. Nej, de kom inte på platsordet idag. Ja, Samuel berättade att det är mellan två platser. Det är jag är med i den skruppen du är. Ja, men, så får vi från våren då. Men våran klassiker är bäst här. Kan ni vända? Vända. Ja, där. Jag bara, vad kollar du? Han var witch. Han brukar ta bra. Nej, jag stänger ner. Ja, fake. Det här är en trollsak. Men du är sån här illusions. Illusions. I'm a real witch. Ja, du menar fake. Ja, nu fattar jag. Nu fattar jag. Vi är Mora. Och där har vi Hällingskor. Så söt. Ja, de var gulliga. Ganska på också. Nu är det så här, vi är inne på Kubus och vi håller på att typ prova saker och let's see what the others are wearing. Det ser ut som att den flytväs på dig. Oh my god. I don't know the city, I'm driving.
Okej, vänta. Du visar mycket, Therese. Ah! Titta inte! Det här, då hon filmade. Jag har gjort den där misstagen många gånger att vi inte filmat. Men va? Du såg 10%, kanske därför. Nej, den brukar bara komma. Ja, då gör han en. Vi börjar om. Kör med det där bordet. Med lite tumbler. Får jag filma lite för dig? Lalalala. Lalalala. Nej, jag vill dra av mig det här. Fint. Gör det då. Okej, jag går också göra det här. I think you can't with me. Idag är det fredag. Och här är ni med i vloggen igen. Yay! Vi är utanför. Så. Vad outside. Wow. Och idag slutar vi tidigt så vi gick och mötte helgen. Och nu har vi det hängt. Det var kul om vi kunde träffas imorgon. Jag vet inte varför. Ja. Men det är, jag tror att det är för sent att liksom planera in det. Är ja, men alltså. För man tänker liksom lull om inte hon kunna. Så då kanske hon verkligen inte kan imorgon. För hon kanske planerat in någonting. Vad tror du, Helin? Vad sa du? Hur tror du om Lul? Tror du hon kan imorgon? Hon sa hon kunde på helger, så... Ja. Men jag tänker att man kanske har planat in någonting, för det är ju liksom idag vi säger. Jag tror det är den här du ska med. Ja, jag har inget att göra imorgon, tror jag, så jag kan. Jag har säkert någonting. Jag ska ju ut och plocka svamp. Hej då, Helin. Det är så stor i bakgrunden. Ja, jag bara... Ja, det finns här. Don't leave us, Helin. It's just tears. It's cross, but tears. Eller inte, jag hittar han för fan. Alltså vad fan. Ja, oh, she's so cute. Look at that. Åh, oh, så kommer det en massa ljus från andra på bussen. Åh. Oh. Hon bara sitter där. Ja, oh, vi bara, ja, hejdå Helen. Och så bara, de drar inte, då har trafik. Sambus. Det är tråkigt. Det är roligt alla som skriver ut. Ja. Alla bara, nej. Helin! No! I love you! Hej då, Helin! Hon kommer ju... Titta inte oss hit! Hon tittar ner, hon är ledsen. Åh, oh, she's so sad! Han har gjort någonting mot Therese. Så var nöjd han är. Alex. Spel för kameran. Du har den. Fripa dig, Tobbe. Fripa. Jag ska inte vara polit, för jag är inte bra på det här. Jag ska inte vara polit. Jag kan knappt få tillbaka nyckeln. Vad är det? Passa om. Snygg bil också. Jag vill inte när...